62,13 skriv som en potens. Så har vi x upphöjt till 3. Multiplicera med x upphöjt till 3. Så har vi i a där. X upphöjt till 3. Multiplicera med x upphöjt till 3. Det betyder att vi ska addera exponenterna. Alltså x upphöjt till 3. Addera med 3. Då har vi x upphöjt till 6. Vidare då. Så har vi x upphöjt till 2 upphöjt till 4. X upphöjt till 2. Sen parentes. Upphöjt till 4. Vad betyder den här? Det betyder så här. Då har du x upphöjt till 2. Multiplicera med x upphöjt till 2. Multiplicera med x upphöjt till 2. Multiplicera med x upphöjt till 2. Okej. Då har man x upphöjt till 8. Som ni kan se kanske, det finns en lag som säger så här. A upphöjt till x upphöjt till y betyder att du har a upphöjt till x multiplicerat med y. Så ni kunde göra även här också. X upphöjt till 2 multiplicerat med 4. Så har vi x upphöjt till 8, exakt samma som vi har fått där. Ska vi titta på C då. C. Här vi A upphöjt till 2. Genom A upphöjt till 3. Nej, 7. Inte 2. Min. Den här är 7. Så. Mina ögon är inte så bra. Det finns en lag som säger så här. A upphöjt till X dividerar med A upphöjt till Y. När ni dividerar exponent med samma bas så kan ni subtrahera exponenterna. Så. Så har vi a upphöjt till 7 minus 3. Då har vi a upphöjt till 4. Har ni glömt den här? Finns i er formelblad. Men om ni har glömt den så ni kan göra som vanlig division. Alltså a upphöjt till a upphöjt till 1, eller jag behöver inte ha 1 där. Jag kan skriva a, multiplicera med a, multiplicera med a, multiplicera med a, multiplicera med a. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dividerat med a, multiplicera med a, multiplicera med a. Så den här blir 1, den här blir 1, den här blir 1. Så ser ni att ni har bara a upphöjt till 4. Så ni får göra vad ni vill av det. Det är samma här då. Den här x upphöjt till 3 multiplicerar med x upphöjt till 3 kan man skriva så här. X multiplicerar med x multiplicerar med x. Och sen den andra x multiplicerar med x multiplicerar med x. Så har man x upphöjt till 6.